Han kommer med fyra man här. Fyra mot tre för ett ögonblick för Degerfors. Lyftningen in mot ett jätteläge för Campos, men där är det Brolin som sträcker ut. Det där era molto più vicino al petto. Il colpo di testa di Pirola e la grande risposta di Brolin. Stavano già la spizzata Cambiaghi. Cambiaghi è solo al destro. Brolin si resta sull'1-1. 10 minuti al novantesimo. Cambiaghi, anzi Cambiasso. Esposito il destro, Brolin, il pallone resta lì. E poi l'anticipo di Olmaz su Parisi. Sta facendo. Ancora Cambiaghi. Il destro di Cambiaghi, Brolin c'è, Gaetano. Prova a piazzarla, troppo morbido, ancora Brolin. Cambiaghi. Eccolo Parisi. Ottimo lo stop, Parisi la conclusione. Ancora addosso Brolin. Peccato, peccato perché... Sicura dei playoff, ma vogliamo vincere questa partita. Esposito. Esposito il sinistro, ancora Brolin. A questo punto Katia, non ci posso e non ci voglio credere. Guarda lui. Mot Corona, Lindqvist fyller på ute till vänster med snabba steg. Joe Corona tittar in åt mitten, skickar in den här mot Sakulje. Topa med jätteräddning av Brolin. Flaggan nere. Söker man Lingman på den här ytan. Rosengren emot. Van den Hurk med avslutet. Brolin räddar. Och får hjälp av Wörtsen. Ja, Van den Hurk. Han. Jens Johansson kastar högt, kastar långt. Och där är bollen fast i höger. Och spelare framför mål. Och till slut. Över. Via Brolin. Ja, det. Brolin överspelade Jenselman in framför mål. Brolin med räddningen och Mjällby. Till slut rens om den här bollen efter en ny räddning från Brolin inne på linjen. Det är med en årsmål, man kommer undan. Sätta spazio per il cross, punta col Villanova, va sul fondo, alza il pallone sul secondo palo. Vignato la rimette dentro. Ad un passo dal vantaggio l'Italia quando sono trascorsi soltanto 6 minuti e 20 secondi. È più veloce. Colombo. Attenzione, la palla è buona per Rovella. Rovella solo. Rovello al limite dell'area di rigore. Rovella! Calcio addosso a Brolin. Si salva la Svezia. Si resta sull'1. Squadra dovrebbe entrare in campo. Attenzione. Intanto Rovella. C'è Colombo libero dall'altra parte. Ancora Colombo. La battuta a Brolin. E poi il pallone sul fondo. Reducera på nytt och närma sig allt mer. Samuel Brolin i det svenska målet. Ta den där nu då. Han tar den också, Brolin! Ja visst! Åh, vad lång han blev! Han låg ju... Den som lämnade för Norrköping just inför den här säsongen. Här kommer gästerna igen och det är Bergman Johansson och vilken fotparad! Sema på returen! Och 1-0 för Norrköping. På lån 2015, annars hela seniorkarriären i Mjällby. Här kommer Sema och Ishak. Och Ishak skjuter! Men där limmar Brolin med en tjusig benparad. Som för Saljovic gör sin andra match för säsongen, sitt andra inhopp. Det här är läckert gjort av Brolin. In den på Adegbenro! Räddning Brolin, returen, Kaseni. Inte över än för Norrköping, för här kommer Ishak och ny räddning Brolin. Ja, Norrköping väldigt nära. AIK. Och här går inte om. Och här var vi! Och hur kan det inte bli mål? Hur kan det inte bli mål för AIK? Tidigare Norrköpingsspelaren Andreas Blomqvist. Här kommer läge för BK Häcken. Och det är inte alls ett dumt läge för inhopparen Milovanovic. Andersen hittar ut här nu till engelsmannen som letar efter Plana, men Haglind Sangré före. Här är sen Plana! Då gör Brolin en jättefin räddning. Saidi ner i hörnet hör man. Här med kvarten kvar. Ja, får in den där bollen och här är det ju jätteläge och vilken räddning ifrån Brolin! Strömberg. Här då, Trone och Brolin klarar det. Spann.
Ja, Samuel Brolin. Holm bryter in. Han kan skjuta. Brolin klarar. Samuel Holm. Men ja, det ska verkligen bli spännande att se här med i AFC Eskilstuna då. Dylan Ismail. För Umeå FC mot Samuel Brolin. Och han tar den, Brolin! Och returen rensas bort. Det strömmar lite mer fart nu då. Han kan ju gå själv nu då, varför inte? Skottar han med vänstern. Ja, kommer ur position, men han gör ju... Han gör ju det bra, men inte tillräckligt för att Brolin gör det. Ja, det spelas till Rajamoa som lurar och så ska han väl bara lägga in den. Han gör väl det. Där är det inte! Vilken räddning av... Här kan ett bra inlägg komma också från Kron. Han provar. Där då, Kadim! Returen då! Här, boy! Oj, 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 vilka lägen! Men han är målfarlig och har ett bra skott. Och här får han bollen direkt. Och gör han då en fin assist eller inte? Nej, det blev det inte där i första läget. Wikström igen. Ännu ett assistförsök. Det heter Broman. Inspel här går på bakut. Det är Lidberg som är nu. En bra räddning av Brolin. Mattias Lidberg, bra inspelare från Patrik Broman. Hittar Mattito. Marklund undviker den. Lägger in i fältet mot Basoko. Som här Näslund, räddning på returen av Basoko, mål! Den sitter där först. Filip skickar upp den. Vi får se om man kan få ett sånt här läge också då. Ja, det är bra. Momin, ska han göra då? Ja, han lurar lite och så skarvar han med höger dojan på utsidan. Men... Мухин с мячом, вот сейчас он делает абсолютно все правильно. И нет вне игры, и здесь уже вратарь выходит соперника. Корцов здорово сейчас сыграл, открыл. Смотри, как Орлов делает передачу на Власова. Власову тяжело здесь играть. И ой-ой-ой, какой момент у Олега Власова был. Ой-ой-ой. Мог...